Om det var så att den inte var ansluten riktigt, jag hörde inte här. Dessutom lyssnade jag på Konrad, så jag har varit lite ouppmärksam. Jag tyckte att den var sent upp i alla fall, nummer 10. Men det är ju start vid 1609. Jag tyckte att när det var 100 kvar så var det en ganska bra anslutning i alla fall. Så att... Och så har du någon trumma i närheten också. Ja, jag har en trumma här. Det är Glenn, heter han, killen. Han har just varit och presenterat sig för mig. Men han hotade inte med att stå alldeles vid sidan och trumma i alla fall under dagen. Strax start, lopp 2 på Solvalla. Tappar mark i inledning, gör nummer 1 Chip Destroyer. Favoriten Prince de Morfond kommer iväg som sjätte, sjunde. Prince de Morfond finns som sjätte häst. Näst sist i bild kommer att få en position. Vad kan det bli? Tredje ytter till slut kanske? Ja, det ser nog ut. Jag tar ju en försiktig inledning. Det var lite problem där med galopperande hästen. Prenston Monfort, trea från slutet. Fram i täten så är det 6 sharp launcher med Victoria Strand-Jörgensen som har tagit hand om täten. Utvändigt finns nummer 9, Sun Power CG. Har fått undan första halvvarvet efter kilometertiden 1.08,4. Ja, det är fort alltså på Monté. Det är helt klart, det gynnar ju favoriten självklart. Ja, det kan man lugnt påstå, favoriten just nu som femte nu när det återstår 800 meter av fältet. Sedan som tredje nummer 2, Sixten Palema. Där bakom finns också nummer 7, Sandvångens Ligist. Och 5, Prince de Montfort förbättrar sig nu framme som fjärde. Nu framme som tredje, kommer upp utvändigt om tätdjuren. Och faktiskt det ser ut som det är en annan ras. Ja, vilken långsida. Det var ingen bluff. 11-1 första tusen. 11-1 första tusen. Och 5, Prince de Montfort bara försvinner från konkurrenterna. Kan det gå så här fort? En snabb blick över vänstra axeln och Konrad Loga är kvar i styren. Han bara skakar på huvudet. Det här är en upplevelse. Ja, vilken uppvisning. Det är ju liksom, som du sa, det är en annan ras. Det är imponerande. 300 meter till mål och publiken på Solvalla tar emot den överlägsna ledaren, den franska gästen Prince de Montfort, som fullkomligt krossar motståndet. Hör ni jublet? Den var säkrare räntan banken faktiskt på den här. Det var... ja, man brukar ju säga att de vinner med halva upploppet, och det här var faktiskt ingen överdrift. Ja, det här var kolossalt imponerande. Där kom tvåan i mål. Det var det värsta. Har du sett något liknande, Lennart? Ja, det var väl...